45 sekunder. Trettio sekunder. Femton sekunder. Startbenen i rörelse, klart för startlopp 6. Hundra meter kvar till start. Startbilen lämnar fältet, jämn inledning inifrån ett Mr. Explosive HH, 2 Wingsuit längre ut i banan, 3 Ready to Muscle, 4 Nordic Rain. In i den första svängen, 2 Wingsuit i ledningen. Utvändigt 3 Ready to Muscle. Följer längre ner i fältet i tredje utvändigt och gör 9 Bart. Samtidigt som ledande nummer 2, Wingsuit, kommer till 500 meter, kilometern 10,2. Fram som trea på innen, nummer 10, Merlot B. Tomasik. Där finns i andra spår, längre ner, nummer 5, Stensjöns Pierre. Längre ner i andra spår även nummer 11, Moses Loose CC på gång via tredje är 6, Hall of Fame. Ut framför Hall of Fame 4, Nordic Rain. Samtidigt som ledande nummer 2, Wingsuit, kommer till varvet på 1.13,5. Två Wingsuit i ledningen, utvändigt 3 Ready to Muscle, 4 Nordic Rain fortsatt kvar i tredje. Längre ner i fältet på innerspår 8, Oliver Schermer i andra spår 12, Victory Cash sist i fältet på innerspår 7, Hotspurs. 6 Hall of Fame är kvar i tredje spår längre ner. Det är även 4 Nordic Rain ute i tredje spår, även 5 Stensjöns Pierre. 2 Wingsuit leder fältet ut på den sista bortre långsidan, 3 Ready to Muscle på utsidan, 1500 meter, kilometern 14,1. Då provar i fjärde spår 5 Stensjöns Pierre och med sig 12 Victory Cash. Samtidigt som ledare nummer 2 Wingsuit går in i slutsvängen som ledare på utsidan, 3 Ready to Muscle i andra utvändigt 9 Bart. I rygg på ledaren ett Mr. Explosive OH, fram längre ner nummer 11, Moses Loose CC strax inför upplopp. Leder det gör nummer 2, Wingsuit. 2 Wingsuit, en bit ut i banan 9, Bart i rygg på ledaren ett Mr. Explosive HH. Grepp är kopplat för 9, Bart. Utmanar gör 11, Moses Loose CC. 9, Bart, 11, Moses Loose CC. Närmar sig sista biten, 9, 11, Stenort! Just a touch, baby. I look around the city's cold.
Resultat ifrån lopp 6. Här segrar nummer 11 Moses Lose CC och Peter Grundman. Tvåa nummer 2 Bart, Bengt Olsson och trea nummer 2 Wingsuit, Peter Untersteiner. Ordningsföljden alltså 11, 9, 2. Moses Lose CC som är uppfödd av Karin Karlberg i Morgongåva. Det är Ove Flyrin som i Åsa som äger Moses Lose CC. Alicia Flyrin tränare i sulken alltså Peter Grundman. Och segertiden 1.14,1. Grattis. Tack. Vad känner du nu? Jag känner att jag vann ett lopp. Och hur känner man sig då? Känner man sig nöjd. Hästen gjorde ett bra jobb. Och jag fick tur att allting löste sig för mig, öppnade sig. Och vad känner du för den här hästen? För ni har vunnit breddlopp ihop. Och då pratar du och Alicia om att ni har jobbat ihop. Och du har balanserat och hon har masserat. Och ni har jobbat ihop som ett lag. Ja, alltså det mesta gör ju Alicia, det är ju hennes häst. Det enda jag gör just nu är skoning, ändrar kanske någonting här med utrustning. Så vi kommer varje gång ett steg längre fram med honom så han blir stabilare, självsäkra. Och han har mycket kapacitet, alltså det är en stark häst. Nu har han tjänat över 150 000 i år. Hur stolt och glad blir man över det här jobbet ni har lagt ner då? Ja, det blir man såklart glad över. Så det är ju fina pengar och det är inte slut. Alltså det... Den hästen, ja, vi väntar ett år till, så han kommer att bli ganska bra tror jag. Vad känner man sig som när man sitter i ett lopp så här och allt löser sig liksom? Man bara känner att idag är det min tur och så kastar man loss på ett upplopp och så är det så tajt, en sån strid upploppet ner, beskriv det. Ja, alltså det är som man sitter ju där och tänker, fan nu kommer jag inte ut här, jag hoppas det löser sig. Sen sa jag vissa körde redan och så tänkte jag, lugnt, lugnt, lugnt. Vinner jag inte idag, vinner jag nästa gång. Men sen när på upploppet, jag trodde ju direkt in på upploppet trodde jag jag har en chans. Och sen var den som var två, han körde ju, alltså hur säger man, han ger sig inte direkt. Men så måste jag köra ett, och sen räckte det. Hur mycket tror du på den här i framtiden? Ja, alltså som sagt, alltså den hästen har kapacitet. Han utvecklar sin snabbhet mer och mer. Stark är han, jag kunde köra ett varv till. Ja, jag tror nog faktiskt att det är en V75, så vi siktar nu också nästa start. Eventuellt blir det V75. Och så ska vi se, då måste ju också hardas ut sådana hästar. Och... ja, det blir nog bra. När det är någonting med käken. Det löser de. Grattis! Tack! Alicia! Vilken grej det här är! Ja, riktigt roligt. Han är grym, älgen. Och Peter. Är det älgen man säger? Ja, det är det han kallas. Har du känt där hemma att wow, nu händer det grejer, nu händer det grejer. Att han bara blir bättre och bättre, eller hur är han till vardags? Jo, men det tycker jag. Men han är alltid fin att köra. Det är därför det har varit frustrerande att han gick ju ingenting i loppen. Egentligen inte förrän nu till sommaren. Men jag har inte ändrat någonting. Han har alltid känts fin. Jag fattar ju inte riktigt vad han ska göra, men nu senaste starterna känns det ju som att det lossnar lite kanske. När man står bredvid och tittar på, vad känner man då? Ja, man blir nervös, undrar om man har satt grejerna rätt och ja, sen går starten och då kan man inte göra så mycket ändå. Men nej, det är en häftig kick, är det. Stort grattis! Tack! Alicia Flurin är det som tränar, Ove Flurin äger, Peter Grundman körde Moses Lose CC till...